NOSO. Vi börjar alltid det svårt, eller hur? Ja. Bra. Men om man tränar, då blir det lättare. Eller hur? Och sen, at the end of the day, just a piece of cake. Eller hur? Det är bara, ja. Då börjar vi, då kör vi. Quraysh, eller hur? Varsågod, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Bra. Bara ett till tre, det var mashallah fint. Men sista är det bara den här gröna ska du alltså ha lite paus, okej? Allazi at'amahum första min andra ju'in tredje wa amanahum fjärde, okej? Och det, jag vet varför händer man läser snabbt som den är långa, ja. Så innan du börjar, samla lite luft, okej? Okay? Samla lite syre, okej? Okay? O2, oxygen. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Okej? Försök nu med lite extra syre. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Bra, mycket bättre nu, okej? En gång till. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Det var lite snabbare nu än nu. Men försök på den här, okej? Träna på den här mim. At'amahum. För det första. Men den här. Vi behöver extra, vad kallas för. Det ger lite extra tid, okej? Okay? Två sekunder här till exempel. At'amahum. Sen min. Två. Och det blir lite pusselbit här att det är förvirrande kanske. Den här min och den här min är båda annorlunda. Har du funderat på den? Ja. Varför har du hittat något svar? Vad sa du? Har du hittat något svar på den eller? Att någon man läser den lång också. Den här precis. Men inte andra, eller hur? Ja. Men varför? Är det något skillnad eller någon speciell sak? Jag vet inte. Jag vet inte, okej. Okay. Jag ska berätta en sak, okej? Okay? Den här nun, efter den här nun, det kommer Jim. Stämmer? Och efter den här nun det kommer ha. Stämmer? Ja. Så om efter nun säkin som den här. Och den här. Efter nun säkin det kommer bokstav från halsen. Okej? Okay? Till exempel ha. Till exempel ha. Till exempel hoin. Till exempel ein. Eller hä eller hemza så vidare, okej? Okay? Då stannar vi inte på någon. Okej? Okay? Då är därför det är den svart. Nu har jag gjort kladdig nu. Kan bli, så. Där, kolla, det är därför den är svart, eller hur? Ingen, det är inte grön längre. Stämmer? Men första någon,
Kolla. Den är grön. Varför? Ja, efter den här nun säkert det kommer Jim. Jim kommer inte från halsen, eller hur? Jim, j, från den här tungan som j, som går lite uppåt, eller hur? Inte uppåt, men den, alltså, med mitten av tungan kanske, kan man säga. Eller hur? Mm. Ja. Och därför, det är anledning att vi stannar vi stannar på första nun och vi stannar inte på nästa nun, okej? Okej. Så. Återigen. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Varsågod, försök igen nu. الذي أطعمهم من الذي استنى ده 2 ثواني اوكي الذي أطعمهم من جوع و جوع وقصد 2 ثواني so they someone like you أطعمهم 2 دار من 2 دار جوع 2 دار 6 Och sen använder jag hon två där också. Och 8 sekunder extra, okej? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Okej? Varsågod. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min Bättre, mycket bättre, mashallah. Nice. Hur långa jag? Jag vet det är svårt, men du har gjort mashallah mycket bra. Okej, vad ska vi göra nu? Titta, någon som håller på att rita. Någon som Picasso är här. Inte jag. Vi tar bort honom. All drawings. Okej, så vad vill du göra nu? Nästa sura? Elfil? Elfil betyder elefanter, ha? Men det är inte så lång sura som elefanter är. Inte så stor. Det är bara kort sura. 5 är bara. Okej? Kan du göra det? Behöver jag läsa, träna? Behöver jag läsa åt dig eller kan du göra själv? Jag vill göra själv. Bra. Har du något plan att göra utan till någon sura som Amani har gjort två sidor, mer än två sidor idag utan till? Ja. Vilken? Vad sa du igen? Har du något plan att göra eller läsa någon sura utan till, utan bok, utan att titta på boken? Ja. Ja, så vilken sura? Han är Allah och kul åsa birobil falak och kul åsa birobil nas och kul ja ayul kafirun. Bra. Idag eller nästa gång eller? Nu. Nu. Nice. Varsågod, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس. زو. ذال تقول قل ذا زو. يا بنت تهرا ده نهار رستن زو. قل أعوذ. تقول مستقبل. قل أعوذ برب الناس. Nice. Very nice. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس جيد ما شاء الله قل بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. إذا حسد. إذا حسد. ذلك منوت. إذا حسد. إذا حسد. إذا حسد. إذا حسد. أنت بسين. حسد. حسد. إذا حسد. إذا حسد. هي لا هي سورة. هي سورة. هي آية. إنجنا شوك بوكس أوكي. ومن شر حاسد إذا حسد. أوكي. ومن شر. ومن شر حاسد إذا حسد. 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 إذا حسد. إذا حسد. Good. أستا. قل هو الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. Good. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. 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 Good. را. نستا. قل يا أيها الكافر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. برا هقول بيت قوقلة دي فين سو سكن ما أعبد أوكي سام اكزاكتلي كده انت يا ولا أنتم عابدون ما أعبد أوكي يا برا ده تو ده في سورة ولا سنتيل ما شاء الله يتبرا أوكي مكسا إذا جاء إذا جاء أكتب كده أكتب ما شاء الله وواحد ده إذا جاء سورة بيتو نصر Anna precis, man måste komma ihåg namn också, eller hur? Så om man, men någon säger, vad heter du? Du ska säga Marwa, eller hur? Inte en person som bor i Stockholm, eller? Ja, precis, så man måste veta namnet, okej? Okay? An-Nasr. Bra, varsågod. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاء النصر الله والفتح. أنت. إذا جاء النصر الله والفتح. دلوقتي تسي إذا جاء النصر الله. استمر. نعم. Okay. So proseguindo. إذا جاء إذا جاء النصر الله والفتح. أوكي. يا لازم نقول إذا جاء أنص أوكي. أم. نقول إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. فتح. Yes. الحياة تسود يا بيت. برو انزل اذا جاء نصر الله والفتح. اذا جاء النصر الله والفتح. النصر انص همزه فتاءه اقصى نون فتحه نا انا اوكي اذا جاء انا اذا جاء انص اوكي إذا جاء نصر الله والفتح. فتح. فتح.
بفتح. jag ska slå mig för bara för det. Okej? إذا جاء نصر الله والفتح. والفتح. سير. والفتح. ودتا والفتح. والفتح. من يستنر دماغه ما قبوت. ودي هالتي سورت صوغ. أت ستانر متفو. أصو كارس فور ساكنين. أصو تفو سكون. أوكي. تاء اكسو سكون والفتح وسن حان اكسو كبي ها سكون والفتح this word jag vet det är inte lätt sak men det kommer bara med att träna på okej والفتح والفتح hänger du med så اذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح. بتر. ورأيت. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. نايس تمام بتر. فسبح بحمد ربك. فسبح. فسبح بحمد ربك. فسبح. فسبح كسرة بي اللي هو فسبح بحمدي فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا برو سن تبت بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حما وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد حبل حاقصها حبل من مسد حبل من مسد برو Du har läst två sidor utan till, eller hur? Mashallah. Så nästa gång. Vad sa du? Vilken sida ska du göra? Alfila, eller hur? Nej, inte Alfila. Alfila med. Vilken sida ska du göra utan till? Marwa? Nej. Wal Asr. Nej, okay. Nej, inte Wallas. Al-Kawthar menar du? Inna atayna. Ja, det är Al-Kawthar. Så du Kawthar, okej? Bra. Al-Ma'un och Al-Ma'un. Al-Ma'un. Det räcker. Al-Ma'un och Al-Kawthar, okej? Bra, mashallah. Vad har gjort? Mashallah. Yes, så går vi vidare inshallah. Är det okej? Vill du säga någonting? Nej. Nej, okej, bra.